Cher Dogbook, nu är det bara ett par timmar kvar på arbetsdag. Däremellan återstår lunch. Jag ska på min semester göra så absolut lite som möjligt. Ja. Men nu måste du göra någonting. Måste jag? Måste jag göra någonting? Jag har bråttom på semester! Är det inte så att när man går på semester så ska man inte ha bråttom? Vi är lite senare. Jag vet. Men är det mitt fel det kanske? Jag vill bada, pappa. Ja, inte nu i alla fall. Ja, nu landar vi här och sen måste vi väga igen för vi ska vidare nästa ställe. Det är så jävla bråttom på semester. Åh, vi ska skynda på. Vi måste hem också. Vi måste nämligen vila också efter semestern. Så vi bara kan pusta ut lite innan vi börjar jobba igen. Sen blir vi trötta av jobbet istället. Åh, jag måste ha semester så jag kan jobba lite. Jag ska ta semester så att jag kan bygga om huset. Och när du kommer tillbaka till ditt jobb så är du så jävla utarbetad att du vill ha semester igen. Men vi vet vad som händer på den där jävla semestern. Du jobbar ju. Spelar ingen roll vad du säger, du korkar ändå. Själv har jag som mål att göra absolut ingenting. Det ska bli så jävla skönt, kolla här. Timingen är slående. Precis lagom när semestern börjar på riktigt. Det börjar regna. Men det är så det ska vara. Det är som att arbetsdagarna ska vara vackra. Du ska koka ihjäl i en arbetsbur. Men det gör ingenting. Det blir ju svalare om inte annat. Eller hur? Och dessutom så ska jag inte göra... Alltså jag har ju ett helt annat uppdrag. Jag har ett helt annat mål med min ledighet. Jag ska vara tyst. Jag ska inte ragea. Jag ska inte göra någonting. Jag ska... stänga av. Trycka på stoppknappen. Det går ju jävligt bra när man pratar hela tiden. Nu ska jag ta en paus. Från Facebook. Men själv är det svårt att ta paus från. Det är liksom där problemet sitter. Det är inte Facebook som är problemet. Det är jag själv. Nu rantar jag runt här för att jag väntar på mat. Men du däremot. Du vet exakt hur man chillar, eller hur? Du vet hur man chillar. Men du vet hur man chillar. För du är en katt. En svart katt. För helvete. Va? Du får mig att se ful ut, Bamse. Kolla. Här har vi temperaturerna. Här. Utomhus, jättesvalt. Vardagsrum, 30 grader. Det är stressen som alstrar värme. Ta kontakt med sådana elbolag. Men jag ska sälja lite värme. Vi har slutat med bergvärme. Vi kör nu med tornevarvvärme. Det lönar sig så jävla mycket mer. Alltså.